Grattis, Olof Simonsson på Hemköp Hornstull. Du är en av alla som har fått utbildningsstipendier från SLHF. Ja, men grymt kul. Tack så mycket. Hur tror du att den här chansen kan hjälpa dig vidare? Nej, men jag tror absolut att jag kommer gynnas väldigt mycket av starkare ledarskap och kunna driva team framåt och skapa engagemang för gruppen. Vad är det bästa med att jobba i butiken då? Ja, men det är nog att få tänka själv, skapa egna idéer, utveckla det man själv har skapat liksom. Tycker jag är väldigt kul.